En svårt knivskuren kvinna i 40-årsåldern hittades i en lägenhet i Mellerud under natten till den 9 juli. Polis och ambulanspersonal gjorde flera upplivningsförsök, men kvinnans liv gick inte att rädda. Samma natt greps en man misstänkt för mordet. I ett förhör med polisen kort därpå erkände han att han knivhuggit kvinnan, ett erkännande han senare drog tillbaka. Misstänkta motivet heder under torsdagen åtalades han för mordet på kvinnan. Minustecken enligt min bedömning har syftet med våldet varit att bevara eller upprätthålla familjens heder. Detta påstående baseras bland annat på uppgifter i förhör med vänner och bekanta till brottsoffret samt på ett utlåtande som jag begärt in från en sakkunnig inom området, säger kammaråklagare Karin Petersen som lett förundersökningen, i ett pressmeddelande. Den misstänkte mannen förnekar brott. I förhör har han uppgett att han inte minns händelsen. Ett flertal vittnen ska ha kommit till brottsplatsen i anslutning till gärningen. Inga datum för rättsförhandlingar i Vänersborgs tingsrätt är ännu utsatta. Texten uppdateras.